Nu hör jag er. I hear you. How's it going? Hur är läget? Det är bra. Själva. Det är bra. Jag köpte precis en ny bil. Ja, det gjorde du. Den kom precis när jag sa till. Nu får vi ringa här. Ja, men det är ungefär en bil här. Fan vad nice. Är allt bra eller? Ja, det kan inte bli bättre. Nej, är du trött? Ja, det är ju... Ja, det är 4 här imorgon, typ halv 5. Men det, har det varit bra allting eller har det gått bra allt? Och visste du att du skulle bli tradad hit eller visste du att du hade ingen koll riktigt? Nej, jag hade inte någon riktig koll, men jag hade en bra känsla av alltså, San Jose liksom, så att jag vet inte. Ja, men det var, nej, jag var så glad ändå. Det, det kommer bli grymt ju. Ja. Ja, det blir grymt. Nu kolla, jag sitter ju mitt, jag är ju San Jose fortfarande nu. Jag sitter här. Åh, fan. Nu kommer du sitta sen. Du kommer på träningsläger. Inte fel. Nej, det är inte fel va? Helt gött. Nej, så du kommer gilla det så fan. Jag är glad, var glad att vi draftade en svenska, vet du. Ja, det är det kommer bli jättebra. Ja. Nej, men fan vad roligt ändå. Det, ska du komma hit på development camp eller? Har de snackat något om det? Nej, jag har inte hunnit komma så långt. Så att jag ska ha möte imorgon och så vi ser lite hur vi lägger upp det. Liksom. Hur du lägger upp det? Mm. Ja, okej. Okay. Men har du kontakt med Djurgården nästa år också? Ja, precis. Men du har det? Ja. Men det är bra i alla fall. Ja, precis. Får man se, så... får man se vad som händer. Ja, precis. Det är som man får se. Eller hur? Annars får du komma och lida med mig. Det är ju inte helt fel. Det är inte helt fel. Jag får gå in här, det är för dålig sändning. Låt oss se. Hör du mig nu? Ja, jag hör dig. Ja, jag behöver ju någon som kan göra mål för fan när jag passar. Annars går det inte. Nej, precis. Får försöka göra det då. Ja, det blir nog bra. Ja, men fan vad kul. Jag är skitglad att jag fick en svensk till här. Så att det ska bli kul. Det ska bli kul att träffa dig också. Vi får se när du kommer över. Ja, ja, men det ska bli skitkul. Jag ser bara fram emot. Jag är nog hela sommaren. Så kommer du till development camp så är jag här. Givetvis training camp så är jag här också. Ja, fan vad kul. Så det var kul. Så det var trevligt att träffa dig. Så kör hårt bara. Ha så kul i sommaren. Njut av allting. Och så ses vi snart. Ja, det gör vi. Gör så. Nej, gör det. Ja, det är bra. Ha det bra. Hej på dig. Thanks, Eric. Thank you. Okay, we're going to go to Brian Witt here. Hey, William. Congratulations. This probably won't be as fun for you as speaking with Eric, but obviously, I'm sure you've been following him for a long time, but I was curious how familiar you are with the history of the Sharks franchise and the Bay Area in general. I must not say that I'm the biggest expert, but like you said, St. Eric, like Joe Thornton, the era that they have and how good the team was and how good it is. And just heard good things about the organization that I'm just so excited to join it. And then just real quick, obviously you were playing against, men significantly older than you. How do you think that will help you in your path to getting to the NHL as soon as you can? Hope it will help me how to adapt to a level, to the men's level, and even how to adapt to the NHL level as fast as I can. So I think that one thing that would help me. Thank you. Thank you. Sheng. Hey, William. Don't understand Swedish, obviously. So can you translate a little bit of your conversation with Eric there? Yeah, he was just saying, like, welcome to the organization and how good of an organization this is, and we'll see each other around. And he's just so happy to have another Swede here. And yeah, he was just welcoming me to the Sharks fam.
And again, Swedish is, my Swedish is non-existent, but I think he asked you if you were coming to development camp. So if I understood that correctly, what was your answer to that? My answer is that I have no clue right now. Okay. I think, yeah, exactly. Okay, thank you so much, William. Appreciate it. Thank you. Anything else here, guys? Okay, that's it for availability for William. We'll keep you updated on hockey administration as much as we can. Thanks, everyone. William?